Kryf-TV presenteras av Best. Allt inom brand, el och säkerhetsteknik. Euronix Kallinge Radio. Allt inom ljud, bild, telefoni och data. Sign Company. Solfilm, bildekor och skyltar. OKQ8 i Ronneby. Har öppet alla dagar till 24. För dig och din bil. Dreaming People. Allt inom ljudteknik, ljud och musikproduktion. Tjena Tobias och välkommen till Cape Hockey. Tack så mycket. Vad vet du eller visste du om Cape Hockey sedan tidigare? Jag vet att jag spelar jävligt rolig hockey. Med mycket fart och sådär. Och sen ett jävla drag kring hemmamatcherna. Vad var det som fick dig att skriva på för Cape? Nej, men det som jag sa, de står för en jävligt rolig hockey. Jag tror att jag kan ta nästa steg i utvecklingen. Det finns bra träningsmöjligheter där nere. Och sen känns som en bra förening. Händer mycket kul runt omkring och sådär. Känner en del grabbar sen innan som jag spelat med. Och, så jag har bara hört bra grejer då. Så att, och därför. Vilka egenskaper som spelare hoppas du kunna utvecklas mest på de kommande säsongen? Det är väl som alltid att man vill bli bättre med allt, men känns som att vara med och bidra lite mer offensivt kanske. Utveckla spelet i anfallszon och vara med och producera lite mer istället för ja, bara vara liksom en stabil defensiv pjäs. Ja, du skulle väl säga att det är din spelstil att vara defensiv? Ja, jag ser mig själv som ganska defensiv och ja, gillar att göra det enkla liksom.